Anna-Karin ska säga när Sverige besöker tillsammans med de andra. Vad har Sverige att göra i säkerhetsrådet? Vi har ju noll koll på mänskliga rättigheter och noll koll på säkerhet, eftersom vi sprider salt på vägarna. Och så heter det före årsskiftet eller före jul, inte innan. Tror det kan bli en nytändning här nu för hela FN? Absolut, jag tror att han har en väldigt bra... Lär dig det, din skojare.